21, Matte 2B och Matte 2B C-vux, Matte 2A, 22, 34. Vilken av följande uttryck går inte att förenkla till x? Ska vi titta. Om vi ska börja med A, så har vi 0,5x plus 0,5x. Det är det. 1x. Nej, det går inte. B. Så har vi x multiplicerar med x dividerar med x. Täljaren av närmare är lika, så har vi 1. De där, de blir 1, så har vi bara x. Nej, det går inte. Heller. Den här nu då. X plus x är 2x. Dividerar med x. Så har vi x där uppe och där nere. Då blir det 1, så har vi 2. Åh, fick vi den. Och den här också. Provar vi. 2x dividerar med 2. 2 dividerar med 2 blir det 1, så har vi x. Aj, det borde se. Som vi kunde inte göra.